heter Gustav Öhman. Jag är systemutvecklare på Forefront.net-teamet. Jag är på NDC i Oslo. Jag står alltså för Nordic Developer Conference. Och det är en utvecklarkonferens, kanske den största oberoende konferens som går just nu. Jag skulle säga att fokus här har inte varit så mycket på såna här riktiga cutting edge-nyheter, utan mer de teknikerna som börjar bli, eller snart kommer vara mainstream, kan man säga. Saker som man faktiskt kan ta med sig till sina uppdrag och använda imorgon hos kund. Framförallt för de som kodar F-sharp har det problem varit att de inte går så jätteväl ihop med Microsofts gamla plattformar, liksom IIS och .NET och så vidare. Och nu börjar man överbrygga det där så att man kan skriva rent funktionellt hela vägen från inkommande request till svar. Alltså det som var mest imponerande var faktiskt en dragning när det presenterades en så kallad SafeStackarna. Live-kodade ett spreadsheet under en timmes konferens på 135 rader. Det var väldigt imponerande faktiskt. Jag passade på att ta ett labbtillfälle där det var diverse gurus på plats. Bland annat satt jag och fick labba lite grann med Scott Vlachin, som bland annat är känd för att han har en blogg som heter F-Sharp for Fun and Profits. Mina kollegor hemma blev lite avundsjuka när de hörde att jag fick faktiskt sitta och jobba konkret med honom.